Pistfettot. Ja, välkommen till mysiga lilla hotell Sälengården. Inget fancy place, men ett av få ställen i Sälen där man kan boka ett rum för bara en natt. Det är inte särskilt billigt, i alla fall inte under högsäsong, men det är mysigt som tusan. Och jag sov som en gris, kan jag säga. Ja, vi befinner oss alltså på ett litet B&B kan man väl kalla det. Det är hotell Sälengården som ligger i Transtrand. Strax efter Kläppen kan man säga, om du vet vad det är. Planen är att vi imorgon ska köra Lindvallen i Sälen, som är en anläggning som många har efterfrågat på kanalen. Men innan dess ska vi ha en god natts sömn och så ska vi äta en wienerschnitzel här nere i matsalen. Nu är det morgon. Ja, då var vi på väg mot Lindvallen här. Vi fick lite tips av en kille som bodde på samma hotell, eller B&B. En skåning där som sa att det är inte alls bra i Lindvallen. Det är väldigt lite öppet. Alltså att de gör så gott de kan, men det har ju varit storm här precis. Det här är ju julhelgen. Så att väldigt få backar öppna. Men min bedömning av Lindvallen kommer att ske mot bakgrund av de tidigare besök jag gjort där också. Och jag har varit i Lindvallen säkert 10 gånger förut, så att jag kan Lindvallen. Med det sagt så har vi ungefär 10 minuter kvar till Experium där vi ska parkera. Här kan man parkera med sms, det tycker jag är lite enklare än någon jävla app. Förutsatt att det funkar då, vilket det långt ifrån alltid gör. Men vi testar. Blåser kallt som satan, så vi måste byta om inomhus. Jag hade dumt nog glömt att ta med handskar, så vi försökte köpa det inne på skiduthyrningen. Men det visade sig vara svårare än väntat. Sån här skit. Jag har fått en kölapp i mobilen. Men numret finns inte listat på displayen och jag vet inte om jag ska stå här vid skishoppen eller borta vid uthyrningen. Mycket förvirrande. Tydligen ska jag vänta till mitt nummer kommer upp här. Vi passade på att svida om medan vi väntade på att mitt nummer skulle dyka upp, men det gjorde det aldrig. Dessutom var det typ 1 miljard danskar som skulle hyra utrustning i kö före, så att bemanna shoppen kan ju vara ett tips. Och sen var det ju det här med min käpphäst i tillvaron, nämligen det här att du måste använda en jäkla app och fylla in massa uppgifter för att köpa skipass. Jag hatar den där skiten. Här är ett tips, Keystar. Fixa en automat där du kan blippa ditt kort och få ut ett liftkort. Det behöver inte vara svårare än så. Varför måste jag uppge namn, adress, telefonnummer, födelseort, vad jag äter till frukost och sen beställa och sen gå till en jävla automat och plocka ut. Det är bara trams det här. Nu har jag försökt köpa med mitt Visakort. Det gick inte. Kommer bara tillbaka till samma ruta där jag ska välja betalningsmetod. Så då bytte jag till Swish. Tekniskt fel. Tycker ni att det funkar bra det här, Skita? Tycker ni att det här funkar bra, det här systemet? Det har aldrig funkat bra när jag har varit här. Ren vad det är. Ta bort den här skiten.
4 försök senare fick jag mitt kort. Vad dåligt. Automatisering när man flyttar över administration på kunderna. Gamsnik. När vi till slut hade fått våra skipass så knallade vi upp till Stadium som ligger inne på Experium, och där gick det betydligt smidigare att köpa ett par vantar, får man väl kalla det. Ja, tack. Super. Ja, då var det hög tid att ge sig ut i backen efter ungefär en timme av krångel av diverse slag. Och det började väl lite så där, alltså den här kön var ju inte rolig. Medan vi tar storliften upp från Experiumtorget och transportbacken bort till Gustavtorget, där vi ska börja dagens åkning, så tänkte jag bjuda på lite fakta om Lindvallen. Det här är väl den anläggning som flest tänker på när man säger Sälen. Den är synonym med Sälen. Vissa tänker kanske på Tandådalen eller Hundfjället primärt, men jag tänker i alla fall på Lindvallen när någon säger Sälen. Allt får sin början 1961 med pensionat Lindvallen som 1967 anlägger en backe och en lift. Efter det byggdes anläggningen successivt ut under både 60- och 70-talet. I mitten av 70-talet tar bröderna Erik och Mats Paulsson över anläggningen, och under 80-talet genomförs en enorm utbyggnad. Grunden till det Lindvallen vi känner idag börjar då ta form. På 90-talet köper man Tandådalen och Hundfjället, och bolaget som vi idag känner som Skistar bildas. Lindvallens liftsystem sitter idag ihop med Högfjällets. Tillsammans har de båda anläggningarna 48 liftar, 51 nedfarter, en fallhöjd på 303 meter och en längsta nedfart på 2500 meter. Lindvallen brukar ibland hånas för att det är så flackt, men det är faktiskt inte så flackt. 303 meters fallhöjd innebär att det är en ganska bra fallhöjd med Sälenmått med. Och det finns faktiskt ett antal svarta backar som är riktigt utmanande här. Så det är lite oförtjänt det där ryktet om att det skulle vara jätteflackt. Då var det dags för dagens första riktiga backe, och det blir den röda pisten Lotta som får uppdraget att ta oss hela vägen ner till Gustavtorget. Det här är en ganska skön och jämnbrant pist, och så här i början på dagen så var det ganska bra före i den också, tycker jag. Ja, nu befinner vi oss alltså vid Gustavstorget som är någon slags central del av Lindvallen. En av 3 centrala delar. Och det här är alltså den del som befinner sig längst västerut. Eller skiers right om du står nedanför och tittar på kartan. Här ska vi ta en 8-stolslift upp. Som du ser så är det ju väldigt mycket köer till liften här. Lindvallen har problem med köer. Nu är det ju förvisso högsäsong när vi besöker Lindvallen. Det här var i mellandagarna och det var mycket folk i anläggningen. Men det här är ett problem som faktiskt är övergripande för Lindvallen. Jag har varit där både på låg- och högsäsong så jag vet det. En bra investering som man har gjort är ju den här 8-stolsliften som heter Gustav Express och som när den tillkom ersatte en gammal gisten 4-stolslift. Den har ju förmågan att skyffla upp en herrans massa folk i timmen så att den har ju gjort situationen bättre. Men det går inte att komma ifrån att Lindvallen brottas en del med liftköproblematik.
Något som konkurrerande anläggningar som till exempel Romme inte har problem med. Åtminstone inte i samma utsträckning. Här uppe vid toppstationen på 8-stolsliften Gustav Express hittar man toppstugan Snögubben som är en av de bättre toppstugorna i den svenska fjällvärlden, speciellt nu när den har renoverats. Här är det öppet alla dagar. Det finns fika, det finns lunch, det finns en brasa du kan värma dig vid. Det finns både à la carte och det finns våfflor och allt möjligt som du kan tänkas vilja ha och äta. Vissa kvällar kör man också fondymiddag här uppe och då får man åka pistmaskin upp. Ganska cool grej faktiskt. Den här fondymiddagen kostar inklusive transporten 599 kronor för en vuxen och 189 spänn per barn. Ett riktigt kul äventyr måste man ju ändå säga. Då ska vi ta den breda blåa Gustavbacken ner, den som går alldeles bredvid den här 8-stolsliften. Planen här nu är ju att ta oss från den västra sidan av anläggningen till den östra. Åka igenom det som är öppet mer eller mindre. Stora delar av Lindvallen var ju inte öppet i mellandagarna på grund av snöbrist och stormen Johannes. Så hela området vid Sälenstugan, som jag tycker är bland de bästa bitarna med Lindvallen, det var stängt tyvärr. Men vi ska köra igenom de här delarna som tillhör det klassiska Lindvallen i alla fall. På vår väg tillbaka mot parkeringen i öst. Ja, om du inte redan har upptäckt det så ser du ju nu vad som är problemet med Lindvallen. Oavsett vilken backe du åker så är det typ samma backe som någon har copy-pastat ut i sidled 20 gånger.
Det är ingen dålig backe, men den som vill ha mer variation, ja, den får leta sig bort till området Sälenstugan som idag dessvärre var stängt. Där borta hittar man också parken som faktiskt är en av de bättre jag sett. Det kan jag säga utan att veta särskilt mycket om parker. Nåväl, vi tar oss vidare österut i anläggningen via en transportbacke. Alright, nu ska vi ta oss tillbaka till Experium. Det är en lång transportsträcka dit. Ja, vi bränner ner Lasse här också bara och se om det är något annat. Men det var det inte. Det var typ samma backe igen. Nu är det väldigt mycket folk i anläggningen och backarna börjar bli väldigt uppåkta, så vi kör en pist till och sen tar vi lunch på ett minst sagt udda ställe som samtidigt inte alls är udda. Ja, men visst ser det finns ett McDonalds i Lindvallen. Det är ju faktiskt jävligt coolt. Det kan man inte säga något annat. Tyvärr så är det väldigt populärt på lunchen. Det var så mycket folk så det gick knappt att hitta någonstans att sitta. Alltså det var helt hysteriskt. Ja, det där var inget som gav någon mersmak. Vansinniga köer. Men Donken är ju aldrig fel, och en cool grej är att det utanför här finns en McDonalds Ski-Through. Just nu funkar den inte som den ska eftersom det var dåligt med snö, så det fanns ingen snö att åka skidor. Men du kan alltså åka skidor och beställa en burgare. Ja, då var vi klara med skidåkningen. Vi ska ta en liten slovish här genom värmestugan. Och senare kommer vi även att gå in och kika lite närmare på Experium, som ju är något i hästväg. Jag tror inte det finns något liknande någonstans i svenska fjällvärlden. Alltså det är ett upplevelsecentrum kallar man det. Det finns kort och gott en jäkla massa butiker och det finns bowling och det finns barer och det finns spelhall. Och det finns ett äventyrsbad. Jag vet knappt vad som inte finns här inne. Om man inte känner för att åka skidor eller om det är dåligt väder någon dag, så finns det nog inget ställe i Sverige som är bättre att vara på än just Lindvallen. Eftersom det finns massor att göra här. Helt sjuk anläggning och imponerande på alla sätt. Lindvallen har ju även väldigt många typer av boenden. Det finns stugbyar i alla färger och former och något för alla plånböcker nästan, vågar jag lova. Det finns även hotell här. Det är nog svårt att inte hitta ett boende som passar. Ett annat område som var stängt idag var Söderåsen och det var ju lite synd, för här finns Lindvallens senaste lift som däremot var öppen så att man kunde åka upp med den om man bor i området och sen ta en transportbacke bort till de öppna backarna. Men det här är ju ett jäkla lyft alltså. Vilken lyxlift. Det är en sån här med kåpa och förmodar jag sätesvärme i och skit. State of the art.
Det här kommer att göra mycket för liftköerna i Lindvallen tror jag. Vi hittade även dessa exklusiva bostäder i närheten av Söderåsen. Jag har ingen aning om vad det här är, om det är saker som hyrs ut eller om det är privatägt och inte hyrs ut. Men glassigt var det. Och dyra bilar var det på parkeringen. Ja, då ska jag försöka mig på konststycket att betygsätta Lindvallen då. Inte helt lätt. Det här är ju en imponerande anläggning, framförallt vad det gäller utbud med Experium och 3 torg och alla dessa boenden i olika storlekar och varianter och prisklasser. På det sättet så är det ju en eminent fritidsanläggning. Liftarna är väl okej. Backarna är, ja, de är för lika varann. Det blir inte speciellt varierad åkning och även om du kan hitta lite annan åkning borta i Sälenstugan-området och vid Högfjällshotellet så räcker inte det riktigt för att man ska nå upp på 8, 9 eller rent av 10 poäng på min betygsskala. Utan Lindvallen landar på 7 av 10 pistfettor. Sen vill jag precis som i fallet med Branäs som jag recenserade förra året sätta ett separat betyg för den som gästar Lindvallen med barn. Jag tror att det är svårslaget det här sättet som Skistar har lagt upp allting på. Det gör hela upplevelsen väldigt smidig för den med barn. Så för barnfamiljer skulle jag ge Lindvallen 9 av 10 pistfettor. Jag hoppas du hajar hur jag menar med min betygssättning. Jag gillar Lindvallen, men det finns bättre alternativ för den som bara är ute efter bra skidåkning primärt och inte så mycket annat. Så hur var det nu? Var det ett skidparadis eller en turistfälla? Ja, jag tycker nog att Lindvallen är mer av ett skidparadis än en turistfälla. Då återstår bara för mig att tacka för att du har tittat och så syns vi i nästa avsnitt. Tja då! Ha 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 ha!